Välkommen till Alriks biltankar. Här pratar jag om bilindustrin och det som upprör mig mest och det som är mest intressant. Idag ska jag prata om Teknikens Världs älgtest. Det är dags att avliva älgtestet. Toyota RAV4 laddhybrid är årets hästbil och årets bil enligt Automotorsport. En riktigt bra bil som vi absolut rekommenderar. I Teknikens Värld skriver däremot chefredaktör Marcus Engström på ledarplats och jag citerar. Köp inte nya Toyota RAV4 laddhybrid. Och har du råkat göra det redan så kräv att få lämna tillbaka den innan du skadar dig själv eller någon annan i trafiken. Jag utgår från att det blir försäljningsstopp och en riktig återkallelse den här gången. Gör om, gör rätt. Det är hårda ord det där. Teknikens Värld har alltså kört Toyota RAV4 laddhybrid i det så kallade älgtestet där man simulerar en skarp undanmanöver. Bilen sladdar vilt trots antisladdsystemet. Så illa att man alltså varnar för ett köp. Vilken tidning ska man då tro på? Jag har jobbat på Teknikens Värld under 10 år och gjort älgtestet massvis med gånger. Jag har sladdat vilt och kört på 2 hjul och med högbyggda bilar och så vidare. Och vi höll också på med det på Automotorsport för en massa år sedan. Älgtestet är alltså julafton för biltestare eftersom skillnaderna mellan bilar ofta är väldigt stora. Vissa rinner igenom fint, andra sladdar och andra går som sagt upp på 2 hjul. Och andra ytterligare får problem med styrningen. Det var framförallt fallet på den gamla tiden då styrningen hade hjälp av en hydraulpump och trycket inte räckte till för snabba rattrörelser i följd. Men det måste väl vara extremt bra att det här verkligen uppmärksammas, eller hur? Men igen, påstår jag, älgtestet har spelat ut sin roll. När bilar inte hade låsningsfria bromsar och inte heller antisladdsystem, då var panikstationer mycket farligare. Då var det chassit och styrningen som avgjorde om bilen gick att kontrollera i nödsituationer. Älgtestets stora och omvälvande bidrag till utvecklingen av bilismens säkerhet skedde givetvis när Mercedes A-klass välte. Den hade inte något ESP-system som kunde bromsa in bilen och häva sladdar. Och närmast över en natt fick A-klass det då dyra och avancerade systemet från Mercedes finare modeller som standard. Älgtestet fick alltså ESP att snabbt bli standardutrustning i hela industrin. Vilket sannolikt har räddat liv och förhindrat olyckor. I älgtestet så kör man genom en kombana i låt säga 70 km/h och så plötsligt väjer man. Och 13,5 meter senare får man in bilen i en ny kobana. Och sidoflyttningen är på runt 2 meter. Och det hela går i teorin ut på att undvika älgen som kommer där framme på vägen. Och ytterligare 11 meter senare ska bilen svänga tillbaka till den ursprungliga filen. Alltså så. Det här är möjligtvis okej som en avancerad övning i aktiv säkerhet. Om det inte vore för att föraren under hela manövern håller jämn gas. Det faller på sin egen orimlighet. Ingen fortsätter hålla gasen nere i en panikartad undanmanöver. Man kör ju inte så här och så fortsätter man gasa. Att testerna dessutom oftast görs på flygfältsvass asfalt med väldigt hög greppnivå gör det mindre relevant. Det är alltså mer grepp, helt andra sätt som bilar rör på sig. Jag kan givetvis inte bevisa det, men påstår i alla fall att 99,9999% av alla som plötsligt upptäcker en fara också ställer sig på bromsen. Eller åtminstone lättar på gasen. Att sänka hastigheten är alltid det viktigaste. I värsta fall kan någon ta inspiration från de här testerna och försöka vara rallykalle själv och gasa sig genom en farlig station. Men bromsar du hårt i 70 km/h står du stilla långt innan bilen behöver svänga tillbaka i ursprungsfilen. Där Teknikens Värld är extremt upprörda över att Toyota RAV4 sladdar vilt skulle den i verkligheten vara parkerad och stå stilla. Men så säger någon att man inte vill stå stilla i mötande fil och det är givetvis rätt. Men lätta då lite på bromsen och sväng tillbaka lugnt och tryggt så är du tillbaka. Sen förstår jag inte upprördheten över några kilometer i timmen hit och dit. Alla bilar i älgtestet når sin skarpa gräns någonstans. Om den finns vid 63 eller 73 km/h, vad har det egentligen för verklig betydelse? Alla bilar är ju enligt testet livsfarliga i 85 km/h. De är livsfarliga där. Älgtestet har gjort fantastiskt mycket för den aktiva trafiksäkerheten, men nu är det föråldrat och fullständigt verklighetsfrämmande.
Däremot är det fortfarande extremt bra på att skapa rubriker och alltså för lockande för att sluta upp med. Jag läser vidare i Tidningens Värld där man skriver om RAV4s vägegenskaper. Så här skriver man. Vi kör på allt från nyligen lagd asfalt till några av de sämsta grusvägarna som testlaget någonsin trafikerat. Men RAV4 är förvånansvärt oberörd. Den har ett lugn i sitt rörelsemönster och ger därmed en trygghet till oss bakom ratten. Det där är en bra utvärdering av RAV4s vägegenskaper, men långt ifrån lika spektakulär. Att råda ägarna till att lämna tillbaka sina bilar? Nej, jag orkar inte kommentera det. Eller jo förresten. Låt mig citera de sista orden i Teknikens Världs ledartext. Gör om, gör rätt. Eller varför inte, sluta.